Vänta. Skulle du hjälpa mig eller? Hallå, fick jag hjälp här borta? Nej, ingen hjälp. Nu, tjena. Ska du säga hej till våra kompisar i vloggen? Hej, hej! Hej, Fling och Bajasa! Hej, Fling! Vad gör vi idag? Peka pinna! Peka pinna? Ja. Oj, vänta, du fick bara spöja med den utomhus. Kommer du ihåg att jag sa det? Inte på mamma! Ah! Då! Tante! Nej! Kallt! Aj! Nej, okej, okay, och den här ska vi inte... Ja, nu kanske. Så just nu så försöker jag få gjort någonting i trädgården och vlogga lite med en stycke Little Satan. Ger du upp nu? Ska du vila nu? Nej, du! Du, hallå! Du får hjälpa till att jobba lite. Nähä, du bara gav upp. Men du kan inte bara, jaha. Ska jag göra detta själv nu då? Ja. Ska jag göra detta helt själv? Ja. Du, kom igen nu. Kan du hjälpa mig lite? Det är många som undrar hur det är med foten. Jo, den är mörk som ni ser. Jag har lite svårt att stötta mig på den. Så jag tror att det kan vara någon slags spricka. Eller bara rejäl stukning. Den är inte bruten i alla fall. Då hade jag liksom inte kunnat använda den så som jag gör. Men den tyngden som kom på den ganska hårt. Jag hade inte varit förvånad om det skulle vara en spricka på något av benen uppe på. Men det gör de ju inte ett skit åt ändå. Så att jag bara härdar ut. Blir det värre för att åka in. Svullnaden har ju lagt sig, men den börjar bli mörkare och mörkare. Och mörkare. Jag ska fortsätta fixa lite här. Jag tänkte att jag skulle hinna skrubba däcket med såpa idag. Och hinner inte det så får jag göra det imorgon. Jag är inte hemma från skolan idag, så att det tar liksom, allting tar lite längre tid. Och i eftermiddag kommer svärföräldrarna och fika. Och sen bjuder vi på middag här hemma. Då är det svärföräldrarna och Mariettes bror med fru och barn. Hallå, vad ska du? De har planeringsdag på skolan, det är därför han är hemma. Vad ska du, älskling? Det är jättefint väder ute, vi är ute nu. Stå bara och titta på mig. Älskling, kom. Har ni skaffat de här, eller? Jag tror detta är en av dem som vi är mest nöjd med. Jag är nöjd med det mesta, men de här vattenflaskorna är väldigt, väldigt trevliga. De håller liksom kylan om du har kallt vatten i, och de håller värmen om du har varmt. Och sen är de ju också väldigt snygga. De finns i den här gröna, de finns i orange, och de finns i svart med vit text, och de finns i svart med regnbågstext. Önskar ni någon annan färg? Vilken färg hade du velat ha på sån här vattenflaska, Dante? Vilken färg hade du velat ha? Grön. Ja, detta är grön. Vilken färg hade du velat ha? Grönt. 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 Va? No. Röd. Oh, nej. Lila. Lila. Vill du visa dem? Rosa. Vill du visa dem den häftiga vattenflaska? Rosa. Vill du visa dem den häftiga vattenflaska? Nej. Blå. Blå. Vi ska vi få skaffa alla regnbågsfärger. Han pekar på de här. Gul. Det är hans egengjorda vattenflaska. Och laden. Ja, jag vet att du vill ha den. Du är lite så här, lite ompe och lite mamma idag. Jag tycker också att du känns... Nej, det är inte bra. Vi fortsätter städa undan här. Mariette är uppe och nattar Della, och jag tänkte att vi kunde passa på att städa lite här nere då. Men det är inte så lätt med den här lilla. Är det inte? Vill du visa den? Lätt.
glass. Oj vad gott. Vill du berätta lite vad det är för glass då? Klart. Man får muta med glass ibland när man ska kunna. Man smaka eller? Städa köket lite. Får jag bara smaka en liten bit? Bara slicka på den. Hallå? Snälla lite lite. Du vet jag är alltid så snäll mot dig. Jag delar med mig och sånt ju. Ja. För att du är snäll. Och Ella får en för att hon har blivit ett halvt år. Nej men du Dissa, du är inte snäll så att jag tar den. Vill du ta fem eller vad sa du? Två, han är två. Två, vi är två och ett halvt nu. Vad är det för någonting får jag säga? Åh, det är en sån man kan ändra på, titta. Åh, wow. Åh ja, vänta jag får känna på den. Hur känns den? Åh, den är jättemjuk och skön inuti Dis. Åh, wow, vad fin. Mamma, det går inte att dra upp. Jo, kolla. Du har ju Grekland ju. Wow. Gud vad fin den var, Dissa. Nej men vad är det? Papadol kalsingar som så stora ut tycker jag nu när jag såg din andra. Och vad är det då? Papadol flotta. Ja men. Titta när man har slått sig. Nej vad kladd du är. Jag kladdar med benet. Jag har en storlek, jag vågar inte ta mindre. 98, ja men det kan han växa i. Vilket ja. Har de fina? Åh, ja. Det är alla. Vetna det? Har sovit lite länge? Har du varit uppe på många olika? Della har sovit lite länge nu, vi får gå upp och kolla henne. Nu kanske det blev ett lite snabbt hopp här, men nu kommer svärföräldrarna. Och fika och sen ska vi göra lite hemmagjorda pizzor för att Marjets bror och fru kommer. Eller fru, de är inte gifta ännu. Fest med. Dags att vakna nu. Åh, vad mysigt. Vi tar upp henne. Oj, nej men tjena, god morgon. Shit vad du har sovit länge, Della. Åh. Hon har sovit på den. Shit vad ljus vår vägg ser ut i kameran här, titta. Den är mycket, mycket mörkare i verkligheten, visst är den? Ja. Dark teal heter den. Hej! Nej men kolla fina ni är älsklingar. Det sov gott. Mamma morfar här. Ska vi gå säga hej till dem? Oj, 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 vilken stor tjej. Kom så går vi ner. Ska vi se vem som är här. Oj, nu simmar du bild. Oj. Hej Della! Hej gumman! Hon har precis vaknat. Jag kan inte fatta att detta hon är med i ett halvår. Åh, du har dreglat lite där också. Oj, ska du testa kallingarna? Ja, vilket tag var det? Shit, vad fina. Wow, älskling. Fick du lite gröt i Della? I fick gröt. Får jag se på dem? Hur blev de då? Ska du testa dem? Och se. Kolla du, vilken kille! Wow! Åh, oh, wow, vad fina! Får jag se? Nästan skjort, ja. Kan man se in dem, eller? Ska du dubbla kallingar? Dubbelkall! Smart! Ja, det var kissa han ner två på en gång. Dubbelkall! Det är perfekt, vi som inte tvättar allt. Min fot känns mycket bättre. Wow! Snyggt! Vad ska jag se? Så mycket, nu har jag två lager också. Wow, wow, wow. Jag hoppar. Ja, jag ska veva och du hoppar.
ABC:n. Det är då det man sjunger ABC:n. Dante, kan du hoppa med den flaggan där uppe på studsmattan? Nej, det tror jag inte du kan. Det kan du inte, va? Du kan inte hoppa på studsmattan med flaggan. Kan du det? Mm. Jag kan inte. Ja. Det funkar varje gång. Ja. Jag vill ha ABC. Hur sjunger man ABC? ABC. Okej. Okay. Jag kan sjunga, Ja, okej. Okay. 1, 2. Klarar jag det? Oj. Okej, okay, ja. Vänta. Så, där. Yes, 1, 2. Japp. Mm-hmm. Så den här basketkorgen som du köpte till våra vänners son, som de ratade och sa att vi vill inte ha en sån stor, vi bad om en som man har inomhus på insidan av dörren. Så Mariette sa att då skickar så snällt tillbaka, alltså det var ju väldigt gulligt av dig. Men det var inte det de hade önskat sig liksom. De ville ha något litet som han kunde ha inomhus. Ja, och det var lite fel kan man säga. Mm. Och hon vill så mycket Mariette och hon vill så gärna, men en sån här värsting, de bor också i lägenhet så de har liksom ingenstans att ha den. Och då sa Mariette, ja men vi kan ha det hos hans mormor. Jag känner hans mormor. Hon vill inte ha en sån i sin trädgård. Vill vi det då? Nej, så nu så sa Mariette, ja men det är ingen fara älskling, jag skickar tillbaka den. Jag tycker inte det ser ut som den är tillbakaskickad. Nej, det blev inte så. Jag tänkte att nu kan vi spela basket istället då. Mm, ja. Jag tror barnen kan tycka det är kul. Ja. Och jag säger redan nu, ursäkta hur trädgården ser ut. Vi håller på att fixa. Vi ska såpa däcket och fixa det. Vi ska klippa bort, ta bort murgröna, plantera häck denna veckan. Och mitt i allt det så höll jag på att bryta min fot. Kolla på de förra avsnitten. Får ni höra hur det gick också. Men den är okej nu. Den är bättre. Jag kan stödja på den. Det var bra. Jag tycker ändå jag ser lite brun och fräsch ut. Eller så är det bara ljuset. Du är brun och fräsch. Ska vi kämpa då? Ja, kolla. Jag har barnen började hjälpa oss. Sen gick de. De tröttnade. Men den här är klar i alla fall. Nu ska vi då sätta på de här. Ska vi gissa. Mamma! Ja. Pollen har skadast. Nej. Det gick inte ner emellan. Mamma nu. Mamma diskar min näsa. Nyss träffade jag en mamma här som körde runt i en bil. Mamma var så tjock och fet och mamma blåste in. Så kan det är en krokodil man hunger om. Mamma så tjock. Mamma fick ligga på lite flak. Mamma fick ligga på lite flak. Succé! Okay. Succé! Ja, dåligt lärde ju dig idag. Hur kan detta får ju inte vara så svårt. Ska de vara så här bara? Det är de minsta. Va? Ja, ja. Ja. Jag har ett här nu. Så måste det vara, va? Jag får se. Hur många dårar behövs det för? Nej, men hur många dårar blir den här? Nu är vi här igen. Varför gör folk inte det smartare? Nej, det är inte logiskt. Så var det, om ni såg avsnittet där vi byggde studsmattan. Då blev vi liksom helt frustrerade hur man kan bygga dem på så krångligt sätt. Så att det blir så krångligt att sätta upp det. Förstår du den där kameran, Lisa? Så tar jag det från ditt arv så vet du om det. Vet du vad ett arv är? Nej. Det är pengar du ska få arva från mig och mamma. Jag hade redan påbörjat en sak här nu. Älskling. Nu måste vi fram. Ja, ska jag börja här då? Kom igen, då gör jag här. Okej. Då får du dra ut den också. Ja, vi kan sätta fast den först. Om det vinklar något andra hållet. Hela kittet. Nej, alltså det här är inte logiskt. Vi tycker ju omöjligt att det här är... Ska vi visa vad vi menar på den?
inställning. Ja, vi ska vänta lite, ska jag visa vad jag menar. Så. Då får jag visa här. Alltså. Då ska de här liksom sitta fästa här och förankras i den här. Då har vi en vinkel här. Som känns ju logisk, som följer liksom den här plasten här. Den är det, utan den är liksom helt rak, så den måste man på något sätt tvinga, för det är ju liksom ett gap där. Tycker ni inte att det är konstigt? Allting är jättefarligt nu, så är det inte. Nej. Vår Kristina. Vår vän, vad stark du är, Lisa. Vår vän Kristina var här, var hon än gick. Det är inte bara dopp. Inna. Jättealigt. Äter du nötter eller? Och får man smörja eller? Kissan. Var är den andra nu? Jag har en nacka. Jag är mamma. Jag kommer på nacka. Tjena heller. Jag har en nacka. Vad är Bosse? Vad är Bosse kompis? Nej, jag lånar henne. Här, tack. Nej, men Bosse är inte heller min hund. Dante, tack för att du hjälper mig. Bosse är faktiskt min egna hund. Åh, herregud, alltså jag vet inte ens om du ska filma. Det ser ut som en klåpare som inte... Varför funkar den? Dante? Jag har inte orkat. Men då, om jag gör den så kan du hålla på andra sidan. Ja, men den är lite stor. Håll den så. Gör du inte, jag höll inte den. Gick lite vänta. För lätt där, känner jag. Okej, det är också en konstig vinkel liksom. Nej, mitt emellanstor. Har vi en till? Dante. Jo, Dante hittar jag en till. Ja, men jag tror den är för liten. Det är det jag menar, att de är så här mitt emellanstorlek. Det är skitstörigt. Nej, skämtar du? Varför skickar de inte med då? Alltså. Jaha, det är inte de här som finns med. Nej. Nu är det dina. Säg inte att det är mina, det är våra. Just det. Jag tycker inte att det är logiskt det här bygget. Det tycker vi aldrig när vi bygger någonting. Du ställer det där uppe, ja? Ja. Snyggt. Kan du hoppa då? Parkour. Parkour. Ja, yeah. Nästa. Men du, ni vet om att den där bänken kan trilla liksom? Den där du rida på min rygg. Jaha. Snygga tröjor ni har. Vad har ni köpt dem? Av er. Ja, precis som ni har köpt dem. Nu sa min fru till barnen att de skulle börja fylla denna med blommesprutorna. Det är bara sysselsätt. Geni. Nu har de att göra hela timmar. Så länge de orkar. Men det är lite lättare med skiftnyckel i alla fall. Fortfarande inte logiskt, men lite lättare. Varför blir det alltid vi två älskling som sitter kvar och gör sakerna för barnen tröttna? Vi har lite bättre tålamod, tror jag. Ja, vi har inte bra tålamod heller i sig. Oj! Det här, oj, vänta. Jag trodde den var inne. Aj! Akta min ring. Inga valpar för små. Nu kommer Ella. Tjena Ella. Ella. Nu kommer jag att tänka på när vi sitter här och gör detta. Så kommer jag tänka på när du pratar med Eva här om dagen. Och bara, men då ses vi på Grammis eller? Du bara, nej. Jag prioriterar att göra detta. Nej, alltså jag ska sätta upp en basketkorg och ring för dig. Är det mycket kvar tror du? Nej, jag kör. Skruva. Nej, jag kör. Shit, jag håller på. Okay. Hej Bosse! Tjena Bo. Nej, inte äta blommor. Jo. Det är gott äppelblommor. Alltså nu har också barnen öppnat soppåsarna som ska till tippen. Och det är liksom så här. En del av de soppåsarna är saker som ska skänkas. Och det kan ju vara så att vi har tagit lite saker när de inte har sett. Och lagt i skänkes. För att de hade inte haft någon aning om att vi hade skänkt dem.
Men nu öppnar de sopor och bara, det här vill inte jag. Så jag och Margareta har stått där som levande för att tänka på, hur den måste ha hamnat där av misstag. Ja. Jag vet inte, eller så är det sommarskuggan kanske. Eller så är det för att ni åt inte upp maten nu sist. Den sitter där. Sommarskuggan är ju skyldig till mycket. Sommarskuggan. Hör ni det ljuva ljudet i bakgrunden? Det är våra barn som har ett sammanbrott. Hör ni? Vänta. Ah. Har du satt det fel? Alltså till vårt försvar, de har inte betett sig bra och de får lugna ner sig innan de får komma ut igen. Vi var tvungna om det här, men det räcker ju bara vända håll på den, för den ska vara på det hållet. Korgen ska ju vara så, men den ska ju vara där. Ja, ja, okej. Så att vi tar det bort den då. Ja, men det blir ändå en extra, alltså. Va? Nu är det ju bara den. Ja, precis, men sen då skriver upp hela den. Ja, men det går väl fort. Ja. Men om du gör det, kolla nu, de kompisar verkar det som. Ja, det är så sjukt. Det svänger. Ja! Mamma, vad ska jag göra med den? Du ska fylla vatten i den här hållaren. Du kan försöka träffa hålet så gott du kan. Men det gjorde jag innan. Men nu bara hällde jag. Ja. Du ska bara sätta upp en... Mamma, kan vänta, jag håller inte. Anordningen här, det är väl inga problem. Den är på fel håll. Ja. Den upp och ner. Men det fixar vi så snabbt för det. Ja, håller. Annars då? Annars? Går du hit ofta? Tusen. Det är härligt. Jag håller. Jag sen vill vi diskutera lite mer hur vi ska göra med de här olika zonerna här. Har vi den över? Ja. Jag känner att det upptar mycket av min hjärna. Ja. Jag behöver att du hjälper mig att ta ett beslut. Ja. Alltså var vi ska sätta loungen, var vi ska ha matbord. Och vad vi ska göra med resten. Mm. Jag vet att du kanske känner att... Ja, men det är väl inte så noga, man kan ju flytta om man vill. Men jag vill liksom ha plats. Älskling, du har faktiskt sagt att du ska bygga ett bord och bänka till oss. Mm, det ska jag. På andra sidan här då? Ja. Jag står och pratar på fällen. Ja, det är så det känns på andra sidan. Jag står och pratar med följaren lite. Nej, men vi har liksom vi har ju slått ner två väggar här nu, eller slått ner, vi sågat ner två väggar. Och då får vi liksom en upphöjd, ett litet trädäck, ett nerhöjt. Och sen så i veckan anlägger vi en lite förlängning av trädäcket, fast med dansk sjösten. För att vi får superhärlig kvällssol där. Så det är liksom frågan var vi ska ha de olika grejerna. Var sitter man helst och äter? Det var vill vi ha grill? Ja, men det är viktigt för mig för att ordna ut rören i mitt huvud så att vi typ bestämmer. Jag hjälper dig med det också. Tack älskling. Vad sa du Lisa? Mamma. Mm? Vi ska hoppa upp rep sen, men just nu så om du bara vi tittar runt i trädgården lite, bara snurra, gör en sån piruett. Och titta hur det ser ut här. Ni kan börja städa lite. Ni kan börja städa. När det är städat undanplockat för alla leksaker och allting ni drar ut. Inklusive soporna. Då kan vi hoppa hopprätt. Vadå men? Kanon! Mera kanon! Bajs! Kobajs! Nej, det är inte kobajs älskling. Men du, vänta, jag sa att du inte fick... Det är kobajs. Vi njuter på vår ny... Vi njuter på vår nyskrubbade altan, heter det. Hur duktig du har varit som skrubbat hela den, Lisa? Ja. Mamma Bell, kolla vad fin den blev. Såpad. Nu har jag bara... ut lite kaffe. Ja, vi har torkat upp det. Nu har vi bara ungefär 60 kvadratmeter kvar, men det får jag göra en annan dag. Vad sa du precis? Mina Bell sticks. Ja. De är kanske inte helt nyrakade. Nej, ta bort dem, de sticks. Nej, men sätt ner Della först, är du snäll. Mm. Så nu avnjuter vi morgonsolen här och vi har liksom såpat den så att den är mjuk och fin. Lite extra såpa, för det här trädäcket har lite skugga på sig under eftermiddagen. Och då samlas det lätt massa grönt. Och sen har vi lite fina tassavtryck här. Från Bosse. Kul att någon uppskattar mitt jobb. Vill ni säga god morgon? God morgon.
som ni då förstod så det blev kaos när vi satte ihop basketkorg och allting. Så att vi fick avsluta där för dagen. Vi hade så trotsiga barn. Och så tar vi upp det här idag istället. Och nästa vecka kommer byggaren och kollar på Attefalls hus. Mm. Spännande. Spännande. Ska du bo där ute då, Lisa? Nej. Nej. Vi ska bygga ett nytt rum till dig. På vinden kanske. Ja, vi har pratat om att kanske göra om hela vinden till ett rum till Lisa. Men jag vet inte. Vi var där uppe igår. Det är ganska... Vi har så här supertoppigt hus. Så det är ganska... Det blir ganska litet där om vi ska bygga på isolering också på snedväggar. Så att vi får se. Jag ska på tjejmiddag idag. Eller tjejlunch. Ja, vi ska träffas, nej idag faktiskt, nu på morgonen. Vi ska träffas, äta lite lunch, dricka lite bubbel, snacka skit. Alla ska vara barnfria. Så jag lämnar min fru med 3 små huliganer. Sen kommer jag hem lagom till kvällen och, eller så kanske jag stannar där. Det får se. Vi får se hur mycket bubbel det blir. Dante, det räcker med mat i bussen nu, okej? Okay? Inte ge honom mer. Dante, jag sa ingen mer mat i bussen. Det räcker nu. Han har redan fått lite för mycket. Nej. Dante. Nej, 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 Dante. Och nu blir allting så här super... Jag skulle åka på morgonen, men det är inte morgon. Det var precis det jag skulle säga. Nu blir allting så superstressat att jag är sen. Så att, ska du säga någonting, eller? Här, de säger på inte natten. Dig. De säger, på natten. På natten. Sjunga, sing, sjung, ballong. Sen nästa avsnitt. Jag måste dra, jag är sen, jag måste fixa singa, blommor. Sjunga, sjung, ballong. Vad ska vi fixa för blommor till Elvira? Jag tror de gillar tulpaner eller liljor eller något annat. Vi har en sån fin bukett som ser ut som en sommaräng. Det ser ut som en liten sommaräng. Puss, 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 we love you.